Han var lite sån här ledartyp redan från början. Där kan uta. Så han hade ju alltid fickan full med dollarsedlar och köpte sig fram charmigt och trevligt. Came and it was noticeable. Jag trodde att Jan skulle vara den var duktigast på att sköta det här. Han sen hans familjen bröts och sån det vore. De som har frågat mig varje rustrar för en tillställning förstår lite bättre. Hösten 1983 har Jan Stenbeck säkrat Lundvik. Men han har blivit av med Lundvik. Och han är i full färd med att lägga ner och sälja det mesta av Fagersta bruk. Kvar i Kinnevik är i huvudsak den lönsamma skogsindustrin Korsnäs utanför Gävle. Och så en rejäl kassakista att använda till helt nya frön och plantor. Kinnevik har alltid liksom varit kanske lite på sin sida och lite som en trädgård som pappa då tidigare satt i. Han hade mycket uppfattningar. Det beskriver som en sommarstuga. Ja, lite på det sättet. Det är spade, kratta och sånt som jag ska ha. Så jag ser på pengarna som en möjlighet att göra nya saker i framtiden. Några av plantorna ska komma att förändra Sverige i grunden vad gäller television och media. Men än så länge, nu i början av 80-talet, handlar det nysådda mest om mobiltelefoni. Fortfarande en exklusiv produkt, mest för affärsmän som åker bil. Comviq Cosmopolit är lika lätt som liten, bara 5 kilo. Ta din Comviq med dig. Hang on to your love. Sade. Och det nystartade Comviq har det besvärligt. 9 av 10 abonnenter väljer konkurrenten. Statliga Televerket. Ja, det var tungt. Oj, oj, oj. Alltså de första åren innan GSM, det var ju omöjligt att tjäna pengar på Comviq i 450 MHz-systemet. Det gick inte. Vi hade 18 000 abonnenter och det gick inte att få plats med några fler och det var omöjligt att tjäna pengar på det. Det skulle dröja 10 år, 6 vd:ar och en helt ny teknik innan Comviq går med vinst. Under tiden ska mobiltelefoni ge pengar på ett annat sätt. Det nystartade Millicom har visserligen inte lyckats få de amerikanska licenser man hoppats på. Men Jan Stenbeck och hans medarbetare har en ny idé. We said, look, this is just the start of an industry. Let's not give up. We will go international. And that's what Millicom really was all about. Att åka runt i världen och försöka komma över licenser för mobiltelefoni innan någon förstått värdet. Det blir Millicoms affärsidé. Och redan 1982 dyker en oanad möjlighet upp. Margaret Thatcher, premiärminister i Storbritannien, har börjat avreglera telemonopolet. Det brittiska televerket ska få konkurrens och en licens för mobiltelefoni ska utlysas. A car telephone may seem like an expensive status symbol, but for the businessman on the move it can be invaluable. Jan Stenbeck tar nu kontakt med ett brittiskt företag, Racal Electronics, som tillverkar utrustning till försvaret. Han träffar ledningen för företagets radiodivision, däribland John Pete. He said he came in and told us about that he'd looked at the UK market and he felt it was going to be quite a successful one. We weren't so sure, but he was very enthusiastic it would be. Were you hesitating? Yeah, we did. We hesitated. We thought, oh yes, all right, let's have a look at it, and so we sent
Eric Ribchester, the technical man, over to America to look at what they were doing over there. Och snart har John Stenbeck lyckats övertala folket från Reichel. Man bildar ett gemensamt bolag och söker licensen. Och i hård konkurrens vinner man. Man står nu inför en gigantisk investering de första åren. We ended up by spending 110 million pounds without seeing a penny in return. During that time we were told we were completely mad. Who wants a mobile telephone, they said. There are plenty of call boxes. Den kostsamma miljardinvesteringen får dock Reichel stå för, helt och hållet. John Stenbeck och hans Millicom behöver inte satsa ett enda pund i det bolag som snart ska lansera varumärket Vodafone och inom ett par decennier blir världens största mobiloperatör. Anledningen är att den brittiska regeringen i sista stund bestämt att ett utländskt bolag inte fick äga så mycket som 50%. Så det blir nya förhandlingar mellan Millicom och Reichel. We had to do this negotiation at the very last moment. And Jan Stenbeck was an exceedingly good negotiator. And so the agreement was he has 15% free carry. Never had to put any money into the business. And he finally sold that 15% for 110 million pounds. Quite a good business. John Stenbeck får alltså bra betalt för en god idé när han i mitten av 80-talet säljer sina andelar i Vodafone. Kanske sålde han ändå alldeles för tidigt. What does that say on there? 500,000. That was the 500,000. 1 million subscribers. It's saying 2 million. 2 million, yes. This was to celebrate 100 million subscribers. It was after I retired. Nothing at the moment. För Millicom visade sig dock finnas en annan och än mer jungfrulig marknad i utvecklingsländerna. Den första licensen kommer till mer av en slump. Torsten Press, ordföranden i Comviq, en kompis till honom importerade tröjor från Hongkong. Och kinesiska affärsmannen som höll i tröjfabriken, han hade snappat upp idén med mobiltelefoni då och hade hittat att man öppnade för licensansökningar i Hongkong om att starta en operatör. Det var kort om tid och det gällde att ha rätt kontakter. När Shelby Bryan åkte till Hongkong möttes han av besked att de var chanslösa. Men John Stenbeck visste råd. And he said, well, you've got to get a hold of Uncle Ho right away and talk to him about this. Uncle Ho var en av de kinesiska kommunistpartiets representanter i det ännu brittiska Hongkong. Och Shelby Bryan sökte upp honom. And I said, you know, what's going to happen here? He said, we will get license. So I went back to Giannis. Giannis said, what did he say? He said, we will get license. He said, then we'll get the license. I said, well, I hope so. I was skeptical, you know. Well, we got license. Både Millicom och Comviq fortsätter nu att leta intensivt efter andra utvecklingsländer som kunde tänkas vilja ha mobiltelefoni. Ibland kunde det räcka med att gå upp till exempelvis en statssekreterare på Sri Lankas kommunikationsdepartement. Han blev ju bara väldigt glad över att vi ville installera och driva ett mobiltelefonnät där, så han tog fram sin stora frekvensbok med tjocka lederpärmar och frågade vad jag ville ha för någonting. Och så fyllde han i där då, vilka frekvensband som vi önskar. Så var det klart. Fler licenser skulle följa. Costa Rica, Mauritius, Guatemala, Pakistan, Filippinerna, Chile, Mexiko, Bolivia.
Det var mycket lätt. Budskapet var det. God dag, vi är från Sverige. Det är ett litet neutralt land i Norden. Och vi kan mycket om mobiltelefoni. Vi kan bygga ett mobiltelefonnät för er här. Det kostar er ingenting. Och det gick ju hem, för att i alla länder så var ju telefonbolagen var en del av staten. Så det kom någon som ville ta hand om det där problemet. Det tyckte de var jättebra. Behövde ni betala någonting? Nej, ytterst sällan. Det ska totalt bli licenser i 36 länder. Men många säljs snart eftersom investeringarna är dyra och Comviq och Millicom har svårt att få andra med på idén. Det var absolut kalla handen. Ingen var intresserad. Ingen trodde att någon människa i Afrika skulle prata i mobiltelefon eller i Indien eller i Sydamerika eller sådär. It was very difficult to raise money. Everyone's so wise today about how great the business is, but they weren't so wise when it came in the early days. I remember I was speaking at the Davos World Economic Conference in kind of the mid-late 80s, and I was asked what percentage of the population would have cellular telephony by the year 2000, I think. So I said, well, I think that we will, in Europe, by that time, there'll be at least 5% of the population will have cellular phones. And they said, Mr. Brian, you're insane. 5%, you know, the phones are this big and they're very expensive, and can't hear anything. That's not, no, thank you, you know. Thank you for your kind words and goodbye. Teknik slår politik, brukade Jan Stenbeck säga. Och satsade man bara på nog många projekt kunde några få misslyckas, och tillräckligt många skulle ändå, med lite tur, träffa helt rätt. Särskilt intressant för Jan Stenbeck var sprickor i gamla cementerade strukturer. Som det svenska TV-monopolet. I början av 80-talet hade grunden börjat skälva så smått, och inom Sveriges Television hade man nog börjat ana en sak. Att tiden med bara två reklamfria kanaler, den skulle snart vara ute. Kanske skulle det inte räcka med att svenskarna ibland ändå fick glutta ut i världen och få se något de inte sett förut. God kväll och välkomna till Johnny Carson Show. Det är det vi ska bjuda på här i Fönster mot TV-världen ikväll, och det är vi faktiskt ganska stolta över. Och när den kom hit, ja, då visade det sig att alla de där annonserna som finns med i en amerikansk sändning, de var också kvar på bandet. Och då slogs vi av tanken att kanske vi för en gångs skull skulle försöka visa den svenska publiken hur ett reklamprogram ser ut. Så här är vi med Johnny Carson ikväll med annonser och allt. Here's Johnny! Excitement is about. I've worn this suit before. Pour yourself a glass of Almaden Mountain Chablis. You'll find out. From the depths of the earth, Timex. Politiskt är motståndet ännu stort mot kommersiell TV i Sverige. Frågan man ska ställa sig är naturligtvis: behöver vi reklam i TV? Har svenska folket begärt att få reklam i TV? Nej. Men vad skulle hända om sändningar från andra länder plötsligt kunde tas emot här? Är nu makterna och tekniken med oss, så ska vi också kunna se satellitsändningar som går just nu. TV-satelliter hade börjat sväva runt jorden. Än kunde de inte tas emot direkt i hemmen, bara av jättelika parabolmottagare för kabelnät. Men ändå skulle de helt kunna förändra TV-världen. Till det sämre, tyckte somliga. Men jag tycker att vi redan nu har för mycket TV, och vi fastnar för mycket framför TV. Men i andra länder såg man de nya satelliterna som en möjlighet. Till exempel i Luxemburg. Där hade man länge sänt radio över hela Europa. Så varför inte också TV?
Luxemburgs regering tar hjälp av medieexperten Clay T. Whitehead, en tidigare rådgivare till USAs president Nixon. Han får i uppdrag att hitta privata investerare som skulle vilja satsa i en tv-satellit. Den första som nappar är Jan Stenbeck. Till stor glädje för Luxemburgs regering. Whitehead did a great job. He was the first who introduced this idea. He convinced us, but also, I hope so, I think so, Kinnevik and Stenbeck for this, and they believed it. That was very important because it was the first private sector who was interested in this new satellite system. Den nya satelliten skulle heta Astra och kunna sända direkt till hushållen. Fler investerare ställer upp och Kinneviks andel blir till slut 10% i det nybildade Société Européenne des Satellites, SES. Med mål att skjuta upp Astra-satelliten inom några år. Det ska så småningom bli världens största satellit-tv-bolag. Med idag över 50 satelliter som distribuerar 6000 radio- och tv-kanaler. Jag tror inte att det bolaget hade kunnat lyfta från marken om inte vi hade varit med där som motor och murbräcka för att få allt gjort. Som tack ska Daniel Johannesson få en fin orden av Luxemburgs regering. Och Jan Stenbeck får ett exklusivt tillstånd att starta en bank i Luxemburg. Men den förre premiärministern vill inte riktigt kalla det en gåva. I do not know it was a gift. Don't think that the government give gifts like that, but it was a consequence of really of his business done here in Luxembourg through the satellite companies. So it helped for him to... It helped certainly for him. Än så länge finns Astra-satelliten dock bara på pappret. Och när Jan Stenbeck i samma veva anställer Jan nummer två, Jan Fridman, för att utveckla Kinneviks medieverksamhet, så är det inte för att själv göra tv. Vår tanke var ju då aldrig att starta programverksamhet eller kanalverksamhet, utan hela vårt fokus var ju distribution av tv-tjänster. Som delägare i Astra skulle Stenbeck fritt disponera två så kallade transpondrar, två sändningskanaler på Astra-satelliten. Kinnevik försöker nu intressera andra i den svenska mediebranschen för satelliten. Ja, det var Bonniers och det var Egmont som de heter idag, alltså gamla Gutenberg, och det var Allers och det var Schibsted och Sanoma och ja, alla de här stora tidningshusen i Norden. Ja, de trodde ju inte på att det här var möjligt, att via en satellit som svävar ovanför ekvatorn med sändningar från utlandet runda de politiska systemen i Norden och ge folket reklam-tv utan att man tog ett aktivt riksdagsbeslut om detta. Det var väldigt, väldigt busigt. Ingen nappade. Och frågan är nu vad Jan Stenbeck ska göra med sina två satellitkanaler. Han vänder sig till en stor konsultfirma i mediebranschen, Mark McCormack i New York. Där råkade arbeta en tredje Jan. Helt plötsligt idag så ringde det, och då ringer min sekreterare in och säger att man hade sekreterare på den tiden. Så säger att det är en John Stenbow på telefon. Så jag lyfte på telefon och jag hörde med samma att det var John Stenbeck. För att vi hade ju umgåtts lite grann i Humlegården under uppväxten fram till den 15-16 år sedan. Och vi hade väl sprungit efter samma flickor också. Och så jag säger det, Jan Stenbeck, ja, säger han, och då säger jag, det är Jan Steinman, och så börjar vi prata.
Jan Steinman får i uppdrag att göra en utredning om vad man ska göra med de två transpondrarna på den blivande Astra-satelliten. Hans slutsats blir att Kinnevik själva bör starta en tv-kanal. Det tycks stämma med Jan Stenbecks tankar. Jag är av den åsikten att han har fortfarande inte läst den där. Utan han hade redan bestämt sig. Och sen försökte han övertala mig om att jag skulle komma och köra det här åt honom. Jan Steinman accepterar och börjar arbetet med tv-kanalen som ska bryta Sveriges televisionsmonopol. Men det fanns ett krux. Enligt svensk lag var det förbjudet att sända reklam i kabel-tv som var direkt riktad till svenska hushåll. För att kringgå regeln bestämmer man sig för att sända från London och till hela Skandinavien. Men hur skulle kanalen se ut? Skulle det bli som i Italien? Ville Stenbeck bli en ny mediemogul som Silvio Berlusconi? I en unik tv-intervju hemma på Long Island kommenterar Jan projektet. Visst ansvar. Så, Bibi, be nice now. Stort hundliv här, jag har 4 bassets. Och kommer komma och gå. Men är det så mycket troll med detta att investera i media och ingen ser på det som en affär utan det är ett uttryck för en fåfänga eller en lust att få politiskt inflytande eller det ena och det andra. Och min roll är egentligen helt annorlunda än det är att försöka då ibland hitta en sak som verkar vara ny och som kan gå och bygga en affär kring. Men det får vi ju se, det är ju alltid en del av risken. Och var det inte risker i affärer skulle de ju vara mycket mindre roliga att göra tidigt. Det var extra roligt att göra affärer i Sverige i slutet av 80-talet. En skimrande finansbubbla höll på att blåsas upp. Pengarna flödade. Juppin var född. Men Jan Stenbecks Astra-satellit blir försenad. Och nu vill han inte vänta med sin kommersiella tv utan köper plats på en av de statliga europeiska satelliter som redan finns. Och det blir bråttom bland de få anställda på det som ska bli TV3. Jan Steinman kommer ut på golvet, på kontoret. Lite sådär på så här Hill Street Blues-maner. Och harklar sig och säger att Micke, du tar hand om marknaden. Annie, du tar hand om programmen. Själv tänker jag åka till London och bygga tv-station. Vi startar på nyårsafton. Och det var så här, nyårsafton. Menar han, ja vad bra, då får vi ett år till på oss. Ända tills vi några minuter senare insåg att det var nu. Det var liksom, det var om 4 månader. Annie Wegelius hade värvats till TV3 av Jan Steinman. Nu blev hon programchef, 27 år gammal. Kunde du något om kommersiell tv? Nej. Jag kunde lika lite som någon annan. Det fanns ju egentligen ingen som kunde någonting i Sverige. Det här är ju fantastiskt när man tänker idag. Vi åkte runt i världen under parollen. Vilka tv-serier har det gjorts mest episoder av? För vi liksom hade så fruktansvärt kort tid på oss att få ihop kanalen. Så vi köpte sådär MASH 650 episoder. Jan Stenbeck själv skulle hon möta först lite senare. Han kom in i mitt rum och han hade ett par rosa bomullsshorts tror jag. Han hade på gröna bomullsshorts och en rosa Musse Pig t-shirt. Det var mitt i sommaren. Och han ville coacha mig för att jag skulle vara med i en direktsänd debatt på SVT om reklam-tv. Och då coachade han mig och bad mig sätta upp, göra en plansch som skulle ha ett litet rött torp. Lite bollfransar i fönstret. En idyll med katt på första trappan och sådär. Och sen ovanför den här idyllen så skulle det hänga 15-20 satelliter. Och så skulle det stå 1995. Och så skulle jag säga att alldeles oavsett
vilka diskussioner och debatter som fördes och hur många motioner mot parabolantenner som man än hade i riksdagen och så vidare, så skulle det inte spela någon roll. Faktum är att vi kommer att kunna i framtiden ta emot oändligt många fler kanaler. Nyårsafton 1987 startar Sveriges första kommersiella tv-kanal. Men är den svensk, skandinavisk eller brittisk? Det är inte helt lätt att veta. Särskilt som det också saknas en tydlig svensk programledarprofil. Men det ska snart förändras. I den stenbäckska medieträdgården har ytterligare några små plantor satts. Ett företag för pressurklipp, ett förlag med veckotidningar, en europeisk satellit-tv-tidning, men framförallt ett tidningsprojekt som skulle fröja av sig. Startar du detta? Skvallertidning, va? Med mottot vi ska dra ner brallorna på etablissemanget. Varför startar du denna? Därför att jag har alltid hört kring familjen Bonnier och andra människor som äger tidningar att förläggarprocessen, det är något specifikt. Det tar en fingerspitzgefühl, en känsla och liknande. Så när jag av helt andra anledningar är på väg in i tv, för jag har då investerat i en satellit för att få upp den och följer en teknikvåg, vilket jag tycker är roligt, va? Så förstår jag att om vi ska bli tvungna att driva igång vårt eget tv-bolag, då måste vi gå igenom en sån här förläggarupplevelsen en gång för att fatta om detta är så specifikt eller ej. Och då startade du den här tidningen? Jag anställde en serie killar som jag trodde på, som kommer ur medievärlden, och de ville göra den tidningen. En av killarna hette Robert Aschberg. Han var reporter på Expressen när han blev tillfrågad om att komma med förslag till Jan Stenbeck på en ny uppkäftig tidning. Samma fråga hade gått till Jörgen Witzell på Aftonbladet. De slog sig ihop och åkte till New York. När vi kom dit så hade vi föreställning om att det skulle vara den här mystiska killen i hatt och rock. Men det kom ju in en vanlig jävla rolig kille som var klädd som Gordon Gekko i Wall Street. Så här flott skjorta och hängslen och grejer, och gick där som en slags tomt på ett fint kontor. Det var ju så att flygplanen kom nedanför nästan, va? Han hade någon stor kikare där vi tittade på grejer. Han gav oss tips på roliga ställen vi skulle gå på. Så det var hur trevligt som helst. Några timmar efter det där mötet så sa han, ni får jobbet om ni vill ha. Så förhandlade vi och så var saken klar. Sen gick vi ut och hade roligt. Då anställde du ett gäng gamla kommunister, SKP-are från 68, trotskister och tidningsmovlar från Aftonbladet och Expressen. Varför det? Därför de var mera blodfulla, mera övertygade, mera personer än den typiska Östermalmspojken som jag kanske själv representerar till del. Ja, grejen var att vi skulle göra en blandning av undersökande journalistik och skandaljournalistik. Vi hade ju ett målsättning att i varje nummer skulle vi ha något riktigt avslöjande. Det höll vi nästan. Vad gällde innehållet höll sig Jan Stenbeck helt i bakgrunden. Han la sig en enda gång. Vi drog igång något som heter Lika som bär. Och då hade han en kompis som var lik Clark Gable. Han tyckte att jag skulle sätta in honom bredvid Clark Gable. Fast jag fattade inte riktigt vad det var, så jag satte in John Wayne istället. Så det var han lite sådär jätteglad över. Men i övrigt så la han sig aldrig i. Tidningen Z blev aldrig någon lönsam affär. Men flera av medarbetarna skulle bli desto viktigare för Jan Stenbeck. Jan hade på ett ganska tidigt stadium börjat säga till mig att du borde göra tv och sådär. Och jag hade ingen som helst lust att diskutera det ens. Men han var en envis person. Och så hade han då sett något program som hette The Morton Downey Jr. Show som gick någonstans där i USA. Jag vet inte hur spritt det var, men det var i alla fall ett väldigt stökigt, kontroversiellt debattprogram. Och han sa att du skulle kunna leda det här och si och så. Radio- och tv-producenten Pelle Törnberg hade anlitats av Jan Stenbeck för att producera programmet.
Och Jan hade då idén om att Robban hade en stark personlighet som borde fungera TV. Det var ingen annan som höll med om, inte Robban heller. Och definitivt inte TV3. Så det var ingen som uppskattade den här idén. Men så småningom gick jag med på. Då skickade de över en sån här jättetravig kassetter på det här programmet. Och jag satt och tittade på det där då, för så mycket kunde jag ju gå med på. Och jag började gilla det direkt, va. Då gjorde vi en kopia i stort sett av det där. På den ena eller på den andra mån. Sluta kasta grejer. Jag tycker du ska möjligen spekulera i en halstablett. Mr. Methane, välkommen. Ett av de mest uppmärksammade inslagen innehöll en brittisk så kallad protoman. I samma program deltog även Jan Stenbecks syster, Margareta af Ugglas, nu Sveriges utrikesminister. Det var ingen tanke med det, det blev så. Men jag vet att Jan ringde nästa dag. Han hade ju då pruttat brittiska nationalsången och lite annat. Och det var aning känsligt för utrikesministern. Han ringde och sa, vad fan, nu tror hon att det är jag som har hittat på det där. Och det var inte, ja men det blev så, Jan. Vad fan, det var inte genomtänkt. Hon satt väldigt allvarlig under det. Ingrid Segerstedt Wiberg skrattade gott åt det. Och jag skrattade så jag grät. Robert Aschberg blir en viktig del av TV3s lite fräcka, utmanande profil. Stanna kvar! Häng med! En annan fräckhet handlar om sporten. Albelin, och det är bra spelat, och det är 2-2! Det är Thomas Sandström som gör målet! 1987 blir Tre Kronor sensationellt världsmästare i hockey för första gången på 25 år. Det råder hockeyfeber i Sverige och titeln ska försvaras i nybyggda Globen. Dåvarande ordförande i Svenska ishockeyförbundet ringde till mig och frågade om de fick komma över och prata med oss om ishockey-VM. Och ett sånt samtal, det säger du inte nej till. Och jag tror det var bara 2 dagar senare så satt de på mitt kontor. Och vi gjorde upp vid sittande bord första mötet. Och de åkte därifrån och vi hade hockey-VM. Och nu så hade jag ju dragit väl över min budget. Så jag ringde till Jan och berättade det här. Och han sa det, och det är ju fantastiskt. God kväll. Ja, man vet en sån här dag inte om man ska skratta eller gråta när man har fått beskedet om att TV3 har köpt rättigheterna till hockey-VM. Det hänger på den här mannen, Jan Steinman, chef för TV3. Idag kan bara 13% av de svenska hushållen se hans program. Vågar han snuva resten på det mest folkkära landslaget, Tre Kronor? Det blev en presskonferens som var kaotisk. Det var några kända journalister som stod upp i stolarna och röt och var förbannade. Jag har inte sagt det, jag har sagt att vi vill försöka ge dem möjlighet. Jag ställde en fråga, vad tror du det innebär för er image? Jag tror inte det är bra för vår image. Med andra ord så är du fullt beredd att ta upp förhandlingar som leder till att alla får se hockey-VM. Jag är fullt beredd att förhandla med Sveriges Television, ja. Det fanns ett särskilt tungt skäl för lilla TV3 att förhandla med Sveriges Television. Man hade ju aldrig gjort något sånt här förut. Hur skulle vi nu producera ishockey-VM i Globen? För vi var ju host broadcaster. Så att vi gjorde en deal med SVT. Att de fick sända, jag tror det var med 10 minuters försening. Om de ställde upp och producerade det här åt oss. Och det gjorde de. Det blev till och med 15 minuters fördröjning. Sveriges Television fick ta hela produktionskostnaden. Alla kunde titta och TV3 kom i rampljuset på många sätt. I under, precis i golvet här, så går det ut en liten sladd där den här bilden som vi visar går i. Den skickar de ut direkt i kanal 3. Ni fattar vad jag menar. Vi har en... kalla en bildbromsare på den här sladden. Det är liksom en låda som sitter på detta viset där vi låter, om vi har lådan där så kommer bilden och då snurrar den omkring där och så puttar vi ut den lite senare. Hockey-VM var en typisk fräck Jan Stenbeck-grej.
Själv tyckte han några månader senare att Sveriges Television nog hade gett sig lite väl lättvindigt. Hela idén med TV är ju mera TV. Så sitta, du vet, och hålla på någonting som folk verkligen tycker om och säga, det ska ni inte få se. Det ligger ju rättvis också emot affärsidén. Så höll ni er till 5 i 12 och sa, ni får ta ansvaret, TV3 får ta ansvaret för att ta från svenska folket. Hockey-VM hade vi nu börjat hävda på manschetten ganska avsevärt. TV3s start blir ett provokativt test på den svenska reklamlagstiftningen. Envist hade politikerna försökt hålla tv-reklamen borta. Reklam riktad direkt till svenska hushåll var förbjuden. Och en särskild myndighet, kabelnämnden, skulle övervaka sändningarna. Men hur skulle man bedöma reklamen om den var på danska, till exempel? Marabou-choklad med hela ristade hasselnötter. Marabou. En utredare på kabelnämnden tyckte det var glasklart. TV3 bryter mot kabellagen. Ja. Debatten gick het. Skulle nu kabelnämndens politiker våga stoppa TV3? Det har varit TV3 som har tagit sin initiativ till att börja sända reklam som det står uttryckligen i lagen att man inte får. Men det står inte i lagen att man inte får sända reklam. Det står i lagen att vi får inte sända reklam i betydande omfattning som är särskilt riktad till svenska konsumenter. Men kabelnämnden kan inte bestämma sig. Beslutet dröjer. Under tiden kommer Stenbecks Astra-satellit till slut i luften. Den första som gör att hushållen själva kan ta emot satellitkanaler utan att gå via kabelnät. Därmed är lagstiftningen i praktiken överspelad. Och TV3 får fortsätta. Stenbeck är nu först på reklam-tv-marknaden i Sverige. Något som en annan finansfamilj, Wallenbergarna, inte räknat med. De har redan satsat flera hundra miljoner på en annan spelare. Hur reagerar din man om du får en komplimang av någon okänd människa av motsatt kön? Blir han A. smickrad? Ett provprogram år 1990 från företaget Nordisk Television. Jag tror han blir smickrad. Även kallat TV4. Jag säger svartsjuk. Jag tror han blir smickrad. I flera år har man arbetat på att bli den första kommersiella tv-kanalen som sänds på traditionellt vis i marknätet, via tv-master och över hela landet. Företagets grundare var Ingemar Leijonborg, tidigare på Sveriges Television, och Gunnar Bergvall med bakgrund från Bonniers. De har lyckats övertyga Per Lundberg på Wallenbergs investmentbolag Providentia att för första gången ge sig in i mediebranschen. Ja, det kan vara våghalsigt eller synas vara det, men vi har i det här fallet förberett oss otroligt väl. Men en ny marksänd kanal skulle kräva politiskt godkännande. Därför satsar nu TV4 på att bli en public service-kanal, precis som Sveriges Television med nyheter, kultur, dokumentärer och drama. Att allt skulle betalas av reklam sågs inte som något problem. Man kan mycket väl göra en public service-kanal och använda reklaminkomster för att finansiera programmen. Våren 1990 drar TV4 igång förberedelserna. Trots att inga politiska beslut ännu fattats tänker man börja sända via satellit. Genom att redan vara igång ska ingen annan kunna komma i fråga. Men det var en sak TV4 inte lyckats med. Att förankra kanalen hos socialdemokratin, de som satt på regeringsmakten. Det ska visa sig bli ödesdigert. Socialdemokraten Lars Engqvist var chefredaktör på tidningen Arbetet i Malmö. 1989 var han i konflikt med sina ägare, A-pressen, och sökte en ny samarbetspartner. Våra ägare trodde inte på oss, vi trodde inte på dem. Och vi ville länka oss ihop med någon annan. Det var början till diskussionen. Mm. Va? Vad känner du när Susan Engqvist ringer dig och söker dig på det här sättet?
Blev du förvånad? Nej, det var Jörgen Witzell som kom och sa att du ska åka ner, det blir intressant, du får möta en helt ny miljö för dig. Det är tidningsmakeri. Jag åkte ner, så kom jag upp på redaktionen, stort bord, så åt vi middag där uppe. Göteborg Sjötunga var läfska. Förstås så blev det en oerhörd massa alkohol, ni håller på till 3-4 på natten och det är där ni börjar snacka om television, va? Egentligen, va? Ni avslutar klockan 4 på morgonen, sedan åker du och din medarbetare med bil hem till Stockholm klockan 6 på morgonen och då är du lite tveksam, har jag förstått. Stämmer det? Jag är tveksam när jag är bakfull. På mig själv och vad jag sysslar med på kvällen innan och liknande. Så att någon specifik tveksamhet vad vi pratat om, det kommer jag inte ihåg. Va? Men frågan var varför Jan Stenbeck ville liera sig med en socialdemokrat. Hans affärsmöjligheter var begränsade därför att han hade inga möjligheter att samarbeta med de andra stora aktörerna. Han var i konflikt med Bonniers, han var i konflikt med Wallenbergarna. Han hade inga samarbetspartners. Samtidigt tror jag att han hade en sorts respekt för socialdemokrater. Han var nyfiken på hur socialdemokrater tänkte. Kanske, när man ser det i efterhand. Därför att han kände att här skulle man kunna få en sorts acceptans i det svenska samhället om man kunde etablera kontakt med socialdemokrater. Något samarbete kring tidningar blir det dock aldrig. Ägarna, A-pressen, sätter stopp. Men Jan Stenbeck övertalar Lars Engqvist att producera tv-program åt TV3. Stoppa pressarna. Programledare Lars Engqvist. Välkommen Bo Strömstedt. Och där kommunalrådet. Chefredaktör på Expressen. Våren 1990 har Lars Engqvist blivit socialdemokratiskt kommunalråd i Malmö. På hösten samma år ska Socialdemokraternas partikongress ta ställning till reklam i tv och en eventuell tredje marksänd kanal. Men partiet är splittrat. Till slut bollar kongressen frågan till den socialdemokratiska riksdagsgruppen. Men med ett viktigt tillägg, lanserat av kommunalrådet Lars Engqvist från Malmö. Att partistyrelsen ges i uppdrag att i samband med prövningen av framtidens svenska television verka för en geografisk spridning av framtidens tv-kanaler. Det betydde, en ny tv-kanal ska inte ligga i Stockholm, helst i Malmö. Yrkandet antas och ska komma att få betydelse. Men socialdemokraterna i riksdag och regering har svårt att bestämma sig för hur tv-frågan ska lösas. Ett tag lutade åt att även Sveriges Television ska få reklam. Det blir reklam i en av Sveriges Televisionskanaler. Socialdemokraterna har redan bestämt sig i reklam-tv-frågan. Men ryktet är falskt. Till slut, efter många turer, bestämmer regeringen sig. Det blir ingen reklam i Sveriges Television. Reklam kommer bara att tillåtas i en ny tredje markbunden kanal. Ikväll bestämde sig Socialdemokraterna efter många års vånda. För TV4 med 150 anställda är det ett efterlängtat beslut. Kanalen har nu redan börjat sända via satellit. Premiären, en direktsändning från Hötorget i Stockholm, gick dock inte så bra som man hoppats. Kör igång orkestern. Kör igång nu. Tack. Nina, den sidan. Här. Hallå. Hoppas det inte låter över hela... Ja, ni såg oss men ni hörde oss inte. Nu kommer vi att höra oss. Nej, men hon har just vinkat till oss. Ja, ni hörde oss inte, ni såg oss. Här är vi i alla fall. I många avseenden kommer det hända mycket här den närmaste timman. Häng med! Sex månader senare har TV4 inte ens nått hälften av de tittarsiffror man räknat med, trots påkostade produktioner. Stenbecks TV3 är betydligt större.
Nu bestämmer sig Jan Stenbeck för att vara med och tävla om den nya markkanalen. Jag blev uppringd av Jan och han ville att vi skulle ses på Eriks gamla stan. Och han sa att jag vill att du ska vinna den här koncessionen, licensen. Och jag sa att okej, men jag vet ju absolut ingenting om någonting när det gäller det här. Så att, jag tror inte att jag är rätt person. Det där var sällan svar som Jan accepterade eller tyckte var ens relevanta, utan sa du, du får göra det här och hur ska jag göra det, sa han. Ja, det får du ta reda på själv. Pelle Törnberg och Jan Stenbeck förstärker nu alliansen med socialdemokratin. Så som jag måste peka på det. Alltså i tidningarna i veckan här nu så har man publicerat en annons, så här liten annons, där regeringen talar om att ni som är intresserade av att söka tv-kanalen, ni kan skicka in ansökningar. Det, alltså, det är något sorts hyckleri, va? Därför man menar ju inte att Svensson ska söka. Jag tycker han ska göra det. Ja, men ta regeringen på orden. Jag tycker att det är viktigt att det finns ett bolag som söker med den här utgångspunkten, Malmö och Göteborg. Sen vet man inte vilka fan. Stenbecks alternativ kallas först Rikstelevisionen, senare M3. Kanalen ska ha huvudkontor i Malmö, sport- och nyhetsredaktion i Göteborg. Men det är till skillnad från TV4 en ren pappersprodukt, vilket kanske rent av var en fördel. Det är på sätt och vis lättare att sälja en dröm än att sälja en verklighet. Och TV4 var inte någon, det var inte så märkvärdigt vid den tidpunkten. Deras utbud var rätt dåligt och tittarsiffrorna var inte speciellt bra. Så de hade ju handikappet av att faktiskt påstå att de skulle göra någonting bra av någonting som de facto sågs som dåligt. Medan vi hade ju nyttan och lyckan av att kunna säga att det som vi ska göra, det kommer däremot bli oerhört mycket bättre. En parlamentarisk beredning har tillsatts för att ta ställning till ansökningarna och lämna ett förslag. Och den 11 september 1991 kommer skrällen. Majoriteten i beredningen föreslår inte TV4. Stenbecks alternativ tycks ha segrat. Helheten blir intressantare på det här sättet genom att TV3 har en mer distinkt karaktär. På TV4 ska dagen kallas den svarta onsdagen. Det var förfärligt. Vi tror vi höll ju på att dö, alltså som kanal. Det var ju, jag menar, alla våra förhoppningar grusades, så ingen rolig dag kan jag säga. Nu återstår bara det formella beslutet dagen därpå. Sista regeringssammanträdet före riksdagsvalet den kommande helgen. Men oppositionen, som ser ut att gå mot en valseger, reagerar kraftigt. Det har ju karaktär nästan av övergrepp över sig. När man med en vänstermajoritet bara timmar före ett val dunkar igenom ett beslut mot alla andra partier, där man inte kan vänta för att bereda denna fråga ytterligare. Jag tycker det är mycket, mycket, mycket anmärkningsvärt att man beter sig på det här sättet. Inför hotet att beslutet ska rivas upp backar nu kulturministern sent på kvällen samma dag. Jag kommer inte att lägga ett sådant förslag imorgon, nej. De meddelade ju att de under alla omständigheter skulle riva upp det. Man ska också se i ett lite kortare perspektiv, så handlar det också om att man kunde inte ha en partiledardebatt på fredagen före valet som uteslutande handlade om reklamtelevision. Det var inte värt det, man måste tala om andra saker. Och vi skaffar Sverige en borgerlig regering. De borgerliga vinner valet och ska nu ta över den kontroversiella tv-frågan. Men vad bara en handfull nu känner till är det hemliga spel som pågått bakom kulisserna de sista veckorna. Vi backar i tiden till början av september 1991. Det är på sätt och vis lättare att sälja en dröm än att sälja en verklighet. På TV4 är Björn Unger nybliven vd, tillsatt för att försöka styra upp ekonomin. De dyra och påkostade kvalitetsproduktionerna har dränerat kassan.
Ja, det gick ju inte alls. Vi fick ju inte de intäkterna. Men produktionerna blev ju precis så bra som vi hade tänkt oss. Men vi fick ju inga tittarsiffror. Det kan delvis bero på att vi sände över satellit till att börja med det första året. Men det svårare problemet var nog att annonsköparna kände sig helt vilsna. Så situationen var den att det fanns inga pengar. Samtidigt är det ekonomisk kris i Sverige. 80-talets finansbubbla har spruckit. Banker har kraschat. TV4s ägare med Wallenbergarna i spetsen är redan pressade. Nu har man satsat 800 miljoner på ett projekt som riskerar att gå om intet. I det läget bestämmer sig Björn Unger för att närma sig fienden. I början av september 1991, så genom en mycket god vän till mig, en seglarkamrat som i sin tur var seglarkamrat Janne Stenbeck, så fick jag trots ett visst motstånd möjlighet att träffa Janne Stenbeck och Peder Törnberg en lördag morgon klockan 7. Det hemliga mötet hålls tillsammans med Wallenbergs representanter på investmentbolaget Investor. Och Stenbeck-folket får ta en bakväg in. Då kommer de in, Pelle och Janne, och hade nog rullat hatt. Och vi satt i de här nygjorda lokalerna med rokoko-stil, och de kommer in bullriga. Och jag tror att det var precis medvetet för att få så att säga, den här utmanarrollen. Men det här ni började diskutera samarbete? Ja, precis. Jan Stenbeck ställer genast hårda villkor. Janne var ju väldigt klar i vad han ville. När han kom in där hade bullrat färdigt och sätter sig ner. Så han, jag har Bergvall och Leijonborg ska bort. Det är förutsättning för den här diskussionerna. Unger har gjort ett hyggligt jobb. Den 10 september, dagen före den parlamentariska beredningen ska lägga sitt förslag, träffas så ett hemligt avtal mellan Stenbeck och TV4. Oavsett vem som vinner ska man gå ihop och på något sätt samarbeta om kanalen. Ingen ska behöva gå skadeslös. När sen valet ägt rum och ny regering tillträtt är Wallenbergarna bundna av avtalet. Pengarna flödar ut ur TV4 och Jan Stenbeck har trumf på hand. Han kunde i stor utsträckning diktera villkoren. Vi var nog liksom nedräknade på 9 eller 9,5, alltså, skulle jag vilja säga. Wallenbergarna går nu motvilligt med på att låta Jan Stenbeck få bli största ägare i TV4 och få 30% av aktierna för futtiga 10 miljoner. Och Jan Stenbeck drar tillbaka sin ansökan. I kväll blev det klart att TV3 och TV4 går samman för att starta den nya tredje markbundna TV-kanalen i Sverige. På TV4 är medarbetarna upprörda och betraktar inte Jan Stenbeck som någon räddare i nöden. Jag tror att det finns en uppenbar risk för att man kommer satsa mest på tingeltangelprogram som är lätta att producera och som drar stor publik. Och riktigt blåsväder blir det när Jan Stenbeck några dagar senare ställer upp på en debatt på Publicistklubben, som visserligen börjar i god anda. Jan Stenbeck har etablerat sig som den svenska medievärldens J.R. Ewing med aspirationer på att bli dess Robert Maxwell. Fet redan, men ännu inte död. Men stämningen slår om när frågan kommer upp om den tidigare TV4-ledningen Ingemar Leijonborg och Gunnar Bergvall ska få vara kvar. Som jag själv vet och tror, så har alla inom TV4 vetat att ett direktörsbyte har stått för dörren. Och ni kan tala med Bergvall till exempel. Han har väntat på det. Han har vetat om det. Bergvall fick sparken nu. Han hade hört det förut. Jan Stenbeck visar sig ha fel. Gunnar Bergvall, som är med på mötet, hade tvärtom fått besked att han skulle få vara kvar en tid. Nu får Bergvall sparken inför öppen ridå och får alla sympatier. Medan den nya storägaren känner sig förd bakom ljuset. Men jag har inte talat med någon av de tre, jag vet bara vad vi har.
senare framkommer att TV4s styrelseordförande Investors Per Lundberg inte följt Stenbecks order utan bara sparkat den ena av TV4-grundarna, Ingemar Leijonborg. Kanske är det här bilden cementeras av Jan Stenbeck som en osedvanligt brutal kapitalist. Men i min uppfattning så är det otrevligt eller ej, det är det nya Sverige. Man måste ha framgång för att få överleva. Och det är i varje fall den kommersiella konkurrensutsatta TV:ns framtid. I efterhand hade Jan Stenbeck all anledning att vara nöjd med affären. Aktierna som han fick för 10 miljoner ska han långt senare sälja för runt 1 miljard. 100 gånger insatsen. Inte nog med det. TV4 tvingas också anlita TV3s bolag för annonsförsäljning. Så att det var inte bara det att vi hade fått en stor andel av TV4 till väldigt billigt, till billig peng. Vi hade också rätten att sälja det mesta av reklamen och det hade vi en majoritet av det bolaget. Vi har ju brännykt. Det smakar också gott. Så det blev ju en fantastisk affär för Kinnevik. Det som börjat 10 år tidigare med en andel i en satellit har nu lett till att Jan Stenbeck i början av 90-talet har blivit Sveriges nya mediekung med 2 stora tv-kanaler och en rad andra nya verksamheter inom medieområdet. Men också på andra håll i trädgården frodas plantorna. Comviq har fått en av de nya GSM-licenserna. Tele2 har startat med internationell telefoni. Millicom fortsätter sin jakt på mobillicenser runt om i världen. Till det kommer både gamla och nya företag inom jordbruk, bilförsäljning och traktorer, bank och försäkring, dataföretag och så pappersbruket Korsnäs förstås, ryggraden i imperiet. Men det mesta har gödslats med väldiga lån. Och Kinnevik är på väg att bli skuldsatt upp över öronen samtidigt som räntorna i Sverige rusar i höjden. 1990-talet ska bli en prövningens tid för Jan Stenbeck. Både i affärer och i privatlivet. Det händer någonting med honom. Han var nog, det var olycklig va? Han var ju väldigt elak mot den där, så det blev ju argt. Det var hemskt otrevligt. Han var ju barnslig va? Det är det jag tycker är kul. Man var med honom så blev man barnslig själv va? Och man skulle vinna. Man gick inte in för att inte vinna. Han var oerhört riskbenägen. Han gick längst ut på trampolinen. Man kan väl efterhand gissa att han får en mindre infarkt i början av sommaren. Han hade skilt sig då från sin fru och han var ganska ensam där. Men han har ju aldrig dött. Sista delen av Stenbeck ser du nu på torsdag klockan 21. Och veckans brott är tillbaka nästa tisdag samma tid.